Andas in och andas ut. Föreställ dig en speciell plats. Och på denna speciella plats står du framför ett enormt eukalyptusträd. Du tittar upp och du ser en träkoja. Allt i ditt liv som gör dig lycklig visas för dig i denna träkoja. Och du kommer alltid att känna dig trygg och lycklig här.